Hej och välkomna till Ekonotips nummer 11. Mitt namn är Mats Lindqvist och jag jobbar på Econocap AB med simuleringsprodukterna i Creo-miljön. I det här Econotips-nyhetsbrevet tänkte jag visa lite kort de nya elementtyper som man kan använda i Creo Simulate. Och i Creo Simulate, det vill säga det som tidigare kallades Mechanica, så kan man nu använda det som kallas brick och wedge-element. Det här ger då färre element som konvergerar bättre än traditionella tetraedra element. Och det här har främst betydelse vid tidskrävande icke-linjära 3D-analyser. Begränsningen här är att man kanske inte klarar att mesha alla geometriförändringar som förändrar topologin, det vill säga om man till exempel lägger till ett hål i strukturen. Vilket begränsar den här möjligheten. Men om man vet att några sådana geometriförändringar inte sker, då är det här användbart. Och så här ser de ut då. De traditionella tetraedra-elementen som alltid har funnits, det är då små fyrsidiga pyramider med triangelformade sidoytor. Fördelen med tetraedrarna är att de kan alltid mesha alla volymer. De kan fylla upp alla godtyckliga volymer. Vilket inte är fallet med de här wedge-elementen som har dels trekantiga sidor och fyrkantiga sidor. Man kan ju inte para ihop en trekantig elementsida med en fyrkantig elementsida. Vilket då sätter en begränsning på hur den underliggande geometrin kan se ut för att man ska kunna utnyttja den elementtypen. Samma gäller brick-elementen då. Om man försöker mesha en godtycklig volym med brick-element så kommer man ganska ofta komma fram till att det är någon del av volymen som man inte kan fylla då med en sexsidig element med vars sidoytor har fyra kanter. Så att de här brick- och wedge-elementen ställer alltså krav på hur geometrin ser ut för att de ska kunna användas, vilket tetraedrarna inte gör. Och här ser ni menyerna då i Creo Simulate-menyn. Under AutoGame, eller intill AutoGame-fliken, så har ni en AutoGame-kontrollmeny. Där ser ni då att vi har tre nya val. Då. Prismatiska element, tunna solider och mapped mesh. Jag går inte in i detalj på hur de fungerar. Här ser ni lite resultat. Standardmesharen gav här då 93 stycken såna här tetraedrar. Gör jag en autogame-kontroll med prismatiska element och maxstorlek, då får jag i det här fallet 27 element. Tar jag bort maxstorlekskravet så får jag då bara 5 element, vilket ju är en dramatisk skillnad mot det första exemplet som hade 93 element. Tunn solid i det här fallet, och jag pekar på de här flänsarna, då får jag då extruderade antingen wedge eller brick element. Och då kommer jag också ner i 27 element. Tre olika varianter på hur man kan utnyttja de här funktionerna. Jag tänkte visa hur det här kan se ut i ett verkligt exempel. Här tänkte jag analysera buckling, då icke-linjär buckling hos en balk som belastas axiellt, där ena änden är fast inspänd och den andra är momentfritt inspänd, men tillåts röra sig då i axiell riktning. Toppen här så har jag spänt fast ena kanten då så att den blir momentfri. Det innebär ju då en singularitet, så därför har jag också ett sånt här excluded elements-krav då, som gör att elementen längs den här singulära kanten, de tar inte del i den här p-nivå-konvergensen, utan man accepterar den första p-nivån rakt av. Ett problem med det här sättet att analysera den här typen av strukturer, det är att när den här lasten börjar närma sig den kritiska lasten, då börjar den här strukturen att kollapsa. Och om man sätter upp problemet på det sätt som illustreras i bilden här, att man har en stadigt ökande axiell last. Så när den här börjar kollapsa, då kan man inte öka lasten, för då kan inte lösaren konvergera helt enkelt. Så vad man istället gör är att man föreskriver deformationen. Påtvingar änden här en axiell rörelse. Och sen mäter jag upp vad den resulterande kraften blir för den rörelsen. Då. Och det resultat jag hoppas se här nu då, det är att kraften först ökar successivt. Och när strukturen börjar kollapsa, om jag där då fortsätter
påtvinga en fortsatt ökande deformationskurs, så ska ju lasten då sjunka istället då, när jag har passerat den kritiska lasten då. Elementindelningen i det här fallet då, med standardelementindelaren 507 element, och med prismatiska element så får jag 56 stycken sådana här wedge element. Vilket ju är värdefullt i det här fallet när vi har en icke-linjär analys. Jag vill också inkludera plastisk deformation i den här analysen, så jag sätter upp ett material då som har ett sträckgräns och ett deformationshårdnande enligt den här tabellen då. Och som ni kanske känner till då, så kan man låta Mechanica själv välja den materialmodell som bäst stämmer överens med mätdata. Här jag kryssar för automatisk för att välja här hårdnande regel. Och låter Mechanica själv räkna ut materialparametrarna i den materialmodellen. Och som ni också känner till, från och med Creo 1 så kan jag nu kombinera olika icke-linjära fenomen i en och samma analys då, och det är ju det som är den stora förbättringen här i Creo 1. Här ser vi resultatet. Det här är då den kraft som krävs för att deformera balkänden axiellt här. Och precis som jag hade väntat mig, så initialt så stiger kraften i stort sett linjärt tills jag kommer börja närma mig den här kritiska lastnivån, den här kritiska bucklingslasten. Där lasten då slutar öka, lasten som krävs för att fortsätta röra änden neråt. Och sen kollapsar strukturen och det blir lättare och lättare här att trycka ner den här balkänden då. Så nu har vi så att säga passerat den kritiska lastnivån och då kommer strukturen vekna här när jag fortsätter deformera den. Här ser ni också skillnaden då när jag kör en analys med 56 element och en analys med 112 element, så blir det ganska lika resultat, så att jag kan med gott samvete lita på de här siffrorna. Här ska ni se en liten animering. Jag har gjort det i 100 laststeg. Och här ser ni då att vi får ganska påtagliga plastiska deformationer vid infästningen och mitt på balken ungefär. Sammanfattningsvis, vi har nya elementtyper i Creo Simulate. Och det här är då användbart främst vid icke-linjära analyser som är mycket mer tidsödande än de vanliga linjära analyserna. Och exempel som ni har sett visar då postkritisk buckling i kombination med plastisk deformation. Jag ber att få tacka för mig. Jag hoppas ni har uppskattat den här Econotips-presentationen. Hej hej!